Okej, idag ska vi gå till ett ställe som är superroligt. Vi kommer åka till ett ställe med en buss och det kommer bli superroligt. Eller hur? Igår var jag inne och gjorde en video, men det var väldigt sent på kvällen. På morgonen. Tidigt på morgonen var det. Men tidigt på morgonen menar jag. Mm. Men då gjorde jag video, men då lagde jag täcke där ju. Ja, nu ska vi gå ut. Ja. Superbra. Och nu får du filma mig mer. Där bakom ligger min trädgård. Vad då det går? Vad betyder de? Kan skriva ner i kommentarsfältet så ni vet. Vad betyder de? Ja, så skriv allihopa. Det är för något. Det kan man undra. Usch. Det är så svart. Ska Max... Då åker vi bussen. Och nu ska vi åka. Var ska vi åka då? Vi ska åka till staden. Ja. Ses sen. Ja. De håller på att bygga en dagis där. Så det ska vara massa barn i. Okej, nu är vi nästan fram. Stannar vid Karlstad centralstationen. Vi är inne på färgen nu. Vi ska köpa ticket. Vill ni vara med och se? Okej. Kom hit. Vilka är det? Är det här? Här är Ulrika. Här möter jag. Drickorna. Här är drickor. Där. Och vilka vill du ha? Det var en dricka. Max. Och det är där ligger där borta. Bra grej att kolla på Max. Så, nu är det däckna. Ska det bli roligt då? Det går här emellan. Ja. Okej. Där sitter du. Man går då. Vi är och leker. Och nu ska jag göra något roligt. Vi är på väg. Har du haft roligt då? Vad var roligast då? Att leka. Vad bra. Säg hej då då. Hej då. Kolla Marta. Ska jag komma här uppe då? Och här är vi. Komma. Och ställ upp här. Och sen jag
får vi. Hejdå. Hejdå.